Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är The Secrets of NIMH. Filmen i korthet. Filmen handlar om Mrs. Brisby som är en husmus som bor i en tegelsten ute på ett fält med sina barn. Minstingen Timmy får lunginflammation samtidigt som bonden ska börja ploga. Brisbys hus och Timmy måste flyttas tillsammans för han kan inte lämna huset. Så hon måste söka hjälp hos råttorna som bor under rosbusken. De har unik kunskap och förmågor då de är förrymda labbråttor från National Institute of Mental Health som har injicerat råttorna med någonting som har gjort dem superintelligenta. Deras ledare Nicodemus har rent av magiska förmågor. Och samtidigt så planerar den ondskefulla Jenner en kupp i råttornas rike för att själv styra och förhindra deras egen flytta från nära bondens gård. Bra summerat. Ja, vad tar vi först? Skådisarna. Nej, men jag tycker ju att de har ju lyckats väldigt bra med att animera hur karaktärerna ser ut och de är liksom väldigt färgglada och liksom hur de uttrycker sig. Jag tänker speciellt med The Great Owl. Med hans stora lysande gula ögon och hur han rör på huvudet. Ja, alltså alla figurer har ju en väldigt unik design så att man har lätt att känna igen dem och liksom hur de representeras. De har ju sina egna färger och sina speciella liksom kostymer så att de står ut som individer på ett väldigt bra sätt. De har också sitt eget kroppsspråk allihop. Ja, visst. Som sagt, de har ju sin egen stil allihop. Så alla är unika. Ugglan haltar ju och sådär. Lite sådana här små saker som liksom gör dem speciella. Sen också att de har olika personligheter från de olika karaktärerna. Om vi tar Mr. Aegis som är rätt så gammal och bitter men han menar väl. Och sen så har vi Jenner som är typ bara girig och bryr sig bara om sig själv. Bland annat. Jag gillar ju Jeremy. Kråkan eller skatan eller vad man ska. Vad är för någonting? Härlig fågel. Jo, han har ju liksom en väldigt livlig personlighet och liksom han försöker ju liksom att ragga på Brisby liksom. Det är också lite komiskt med tanke på att tanken är ju att det här ska vara en barnfilm. Ja, en kråka som försöker ragga på en husmus. Han är kul tycker jag. Han är lite klumpig men trevlig karaktär. Ja, han har ju den här comic relief-funktionen liksom. Han spelas ju av Dom DeLuise. Som gjorde ett riktigt bra jobb. Jag fastnar för den karaktären. Nej, men jag gillar ju liksom hur han är och så sen att han har en viss allergi för katter. Ja. Speciellt när han nös mitt i ansiktet på Dragon. Jag tänkte säga det att när vi ändå är inne på vem som spelar vem så har jag skrivit ner lite här att det är ju Will Wheaton som är näst yngste sonen, alltså Brisbys familj, Martin. Och Nicodemus spelas av Derek Jacobi som också var Alexander Corvinus i Underworld Evolution. Ja, just det. Det är han, ja.
Jo, jag såg där att Will Wheaton var en del av casten. Det var intressant. Så har vi John Carradine också som Ugglan. Jag tror inte jag känner igen han från någonting specifikt. Vad blir narrator på svenska? Berättarröst. Jo, men alltså, jag gillar ju liksom speciellt i början som sätter ton för filmen när han berättar om det som har hänt, att Jonathan har liksom dött efter när han skulle droga Cat and Dragon. Det är väl Nico Bondus som talar, va? Ja. Eller Derek Jacobi. Det sätter ju väldigt bra ton för själva filmen. Och så sen när man får se liksom titeln som sprakar när liksom filmen går igång. Och så en annan röst som jag tyckte jag fastnade för, det var Peter Strauss som har rösten för Justin. Jag tycker han har väldigt tydlig och behaglig röst. Vem var det som gjorde rösten till den här gumman i början? Som skulle varna dem för att de var tvungna att flytta. Hermione Badley. Du menar Auntie Shrew? Jo, precis. Ja. Passande röster den karaktären. Kan vi säga mer om röstskådespelarna? Jag sitter och funderar. Jo, Elizabeth Hoffman som har rösten till Miss Brisby tycker jag också gjorde ett fantastiskt jobb. Väldigt behaglig röst att lyssna på. Hon gjorde verkligen till sin karaktär. Jo, alltså hennes karaktär går igenom väldigt många utmaningar. Dels med att ta hand om barnen efter att hennes man har gått bort, och dels hitta liksom när hon fick medicinen från Mr. Ages för att liksom kunna lindra lunginflammationen. Det var en intressant resa. Nej, men jag gillar ju liksom just när det kommer till hur allting är ritat. Speciellt när de är inne i rosbusken där och man ser alla färger och alla glittrande lampor och liksom det är väldigt stämningsfullt. Så att de har ju lyckats väldigt bra med animationen. Jag håller med. Animationen är helt fantastisk. Jag gillar den där gamla stilen. Ja, de gör det väldigt fint med hur miljöerna är liksom målade. Och så har du karaktärerna som är mera liksom mer traditionellt animerade i Don Bluths speciella stil. Särskilt då de här råttornas grottor liksom med de här glittrande stenarna och elektriciteten och magin och allt det här. Det blir väldiga färgkontraster. Varje scen är som en tavla nästan. Och så lägger du animationer på de där tavlorna. Jag gillar ju introscenen där när de tänder ljuset. Där det är från en mörk scen och så bara lyser upp. Det tyckte jag var snyggt. Sen gillar jag också den här maskinen som de använder, eller som Nicodemus använder för att visa Mrs. Brisby om typ det förflutna. Ja, det är en spåkula nästan. Det är typ teknologi och magi. Ja, det var faktiskt coolt. Det är coola effekter. Som sagt, magin och det där är otroligt snyggt gjort. Och så när han liksom skriver i den där boken från början så är det som att det är som ett speciellt ljus som kommer fram när det... Jo, det är ju den magin där som jag pratade om.
Det är otroligt snyggt. Ja, det etablerar ju väldigt tidigt att de här råttorna har tillgång till någon slags övernaturlig förmåga. För han sitter ju inte och skriver i rent traditionellt sätt, utan han läser upp det och den bränns nästan in i sidan. Det är ju en väldigt intressant barnfilm med tanke på att det är en väldigt mörk historia. Men den är ändå väldigt stämningsfull och det är liksom en av de filmer som jag har kollat på väldigt många gånger när jag var liten. Jag gillar den. Jag håller med där att den är lite av den mörkare sidan. Men inte så pass mörk så att den inte liksom går att visa för barn. Och så var det ju väldigt vacker musik. Jag gillar ju sången där. Så de hade både introt och så outrot. Fast i början av filmen var det ju en kvinnlig röst som sjöng den. Och i outrot var det en manlig röst som sjöng den. Jo, precis. Så det är frågan, det är väl, jag undrar om det är ganska många av just musiken som är skriven för just den här filmen. Det här känns ju som att det är skrivet för filmen. Jag kan kolla upp det. Nu gör jag bara en killgissning. Jag gillar ju många av de här orkestermusikerna som man hör i bakgrunden som för fram vad som händer också. Ja, det verkar vara skrivet för filmen. Jag tror jag Flying Dreams jag tänkte på. Specifikt. Men all musiken här var otroligt vackert. Och effektfullt. Jerry Goldsmith verkar vara delaktig. Det är ett namn jag känner igen. Jag har väl varit inblandad i en del filmmusik. Nu söker jag här. Det är Han har gjort en många del. filmer. Han fick till och med en Oscar för Omen. Så pass? Damn. Gremlins, ja. Där kände jag igen. Har han gjort musik till Gremlins? Ja, det har jag missat helt. Jag har ju till och med sett Gremlins. Det var inte allt för länge sedan skulle jag säga. Det var väl vintras, va? Förra julen. På tal om, vi måste ju se 2:an snart. Jag tyckte den är grym. Ja, den är speciell. Med Rambo Gizmo. Det var väl mycket här också att ljudeffekterna, det var mer musiken som förde framåt. Även fast det fanns vissa små effekter. Speciellt när de skulle gå in i Ugglans bo där. När det liksom blåste till. Ja, det var väldigt snyggt. Och så gillar jag att han har typ spindelväv, eller om det är typ damm på sig också. Jag tror det är spindelväv. Ugglan. Ja, just den där spindeln som kom där, den var liksom lite halvläbbig alltså. Snyggt animerad. Hur den rörde sig. Dragon, han låter ju inte riktigt som en katt i de här scenerna när han flyger på dem. Men jag tänker det är väl lite perspektiv också. För det är klart att en katt är skrämmande för en sån här gårdsmus. Men jag tycker också liksom hur han ser ut. Med tanke på att han har ju
Kanske det är jag som såg fel, men det var som att det ena ögat var ju större än det andra. Ja, han var blind. Ja, men precis. Man såg att han hade skadade band på ena ögat. Så var det ju olika färger på dem. Men det är ändå liksom lite coolt att de har gett namnet på katten Dragon. Lite ofta man hör liksom en katt som har det namnet. Det måste varit sonen i familjen som gav namnet. Ja, vad kallar man annars ett sånt där monster till katt? Ja. Och det är passande det namn för katten. Då är frågan vad som skulle kunna gjorts bättre i övriga tankar. Och som jag ser det så har de ju lyckats väldigt bra. Och det är väldigt få, i alla fall som jag känner att jag liksom vill detaljer som blev peta på. Och det här är en sån där film som jag tycker den är så bra som den kan bli. Jag tror man behöver inte någon mer information eller man behöver inte göra den längre heller. Den funkar lite grann som den är. Om man ska vara riktigt petig så skulle det vara att man skulle ha något mer. Det var för lite screen time med main villain om man säger så. Han borde ha fått lyftas fram lite mer och byggas upp lite grann. Det behövs ju inte för filmen funkar som den är. Men om man ska vara riktigt petig så känns det som att det här kunde ha gjort det lite bättre. Ja, man kom in på en gång och fick veta ja, den här karaktären är ond. Punkt. Ja, han kom in sent också. Så liksom, han kom in och så försvann han. Sen är filmen slut. Att filmen har lite för bråttom till sitt slut. Det känns som så. Men annars är det ju, den funkar som den är. Men jag håller med dig där. Den är lite för bråttom med sitt slut. Men det känns ändå som att de har lyckats behålla det som är relevant i filmen liksom. Men det hade ju varit liksom bättre om man hade kunnat fått lite mer screen time med the main villain. Ja. Och så gillar jag mystiken med Jonathan Brisby. Ja, det avslöjas ju bit för bit där varför han är uppskattad bland råttorna och sådär. Men det känns som att det fanns mer att berätta. Det är som att de berättade inte allt han gjorde. De berättade bara liksom att han var alltid där för communityn om man säger så. Han hjälpte folk hela tiden. Alltså det enda som jag skulle kunna peta i som jag tänkte lite grann på, men det kanske inte har en stor sak, men alltså huvudkaraktären Mrs. Brisby, det är lite mer som att hennes namn blir mer av en titel än att hon har ett namn. Nej men säg. Nej men alltså jag tror det funkar ju som det är, men det hade kanske varit kul att få veta om hon hade ett namn eller om det var tänkt att det skulle vara så. Ja, alltså sättet som de pratar med henne, det är en sån här gammal konvention. Att den som är en gift kvinna blir liksom sin mans bihang, så att man blir i hennes fall då Mrs. Jonathan Brisby istället för att ha sitt eget namn. Och det är någonting som aldrig riktigt klarnas upp i filmen. Men då har det blivit så att filmens fans kallar henne för Elizabeth efter sin röstskådespelare. Passande. Ja, alltså det var ju på den nivån att jag trodde att det var officiellt. Tills jag kollade upp att det var hittepå. Ja, men det är det enda jag tänker på. Det hade ju varit
kul om den karaktären hade fått liksom ett förnamn. Med tanke på att hon har ju liksom en stor del i filmen. Det är liksom det är det enda jag känner liksom. Jag tror att det kan vara en kvarvara från att det är baserat på en bok ursprungligen. Och att, att det är så det är skrivet. Okej. Ja, men förutom det så är ju liksom jag är nöjd. Det är en klassiker som jag gärna ser om och om igen liksom. Jag tyckte det skulle vara intressant att se mer om råttornas samhälle. De hade ju en hel stad där under jorden med elektricitet och allting. Och något som såg ut som ett parlament. Ja, det hade faktiskt varit kul att se hur det var i den nya. De flyttade ju från Rosbusken. Ja, det var väldigt fantasifullt uppbyggt det där. Och så hade jag ett stort frågetecken här. Hur kunde tant Nebbus fånga Jeremy? Ja, det undrar jag också. Från en scen till en annan så är han inbunden i en massa blå tråd. Jag tänker, det känns som att det är en scen som har blivit bortklippt. Fast han är rätt klumpig av sig. Så jag skulle gissa på att han hade med sig blue string och så helt plötsligt så krånglade han till sig. Och så istället för att hjälpa honom så knöt hon fast ännu mer. Mm. Så skulle jag tänka att det skedde. För jag menar, det händer ju mer än en gång i filmens gång. Att han knövlar ihop sin och snöre. Ja, då är det ju frågan om man ska se typ uppföljaren till det som kom ut 1998. Jag tycker det kan vara värt att se uppföljaren faktiskt. Ja, det var ju ganska länge sedan jag såg den senast, så att det kan ju vara kul att jämföra liksom, dels hur animationsstilen och vad man tycker om just den plotten. Ja, jag har faktiskt aldrig sett den. Har du tvåan, Johannes? Nej, det har jag. Jag var aldrig så pigg på att köpa sådana här direkt till video uppföljare under andra regissörer och sådär. Jag tänkte att Don Bluth var inte inblandad, då var jag inte så intresserad. Nej, förståeligt. Men det är intressant liksom, bara för att säga att hur stor är skillnaden på kvaliteten och berättelsen. Ja, såklart. Så det är bara kul att jämföra. Ja, det är det vi gör här. Att vi tänker efter på det vi ser på. Liksom. Om det så är oerhört uselt gjort. Ja. Så det spelar inte så stor roll. Liksom. Det är själva filmkonsten vi tänker på. Ja, så är det bara kul att man ser filmer som man själv inte skulle ha sett i vanliga fall. Man håller sig oftast till liksom, det man tycker om och det man tycker verkar låta intressant. Men här på Filmfolket så ser vi ju allt ifrån B-filmer till storfilmer. Och det är en kul kontrast, tycker jag. Det är ju frågan om eventuella idéer till nästa gång. Ja, det är ju NIM 2 om vi får tag på den. Annars har vi ju en hel drös med filmer. Jo, precis. Ja, vi hade väl tänkt lite på det där med att se om Blade Runner. Sen hade jag varit lite intresserad av att se Conan Barbaren. I och med att jag har sett en del filmer som har scener i referens till den. Jag tänkte på... Hur hade du den 12:e mannen? Ja, jag hade beställt den. Så den har jag i hyllan nu. Okej. Nice. Ska vi se en John Woo-film? Kunde vara intressant. Har du någon särskild åtanke? The Killer. För de ska göra en remake på den. Så det hade varit kul att se den gamla filmen. Jag vet att jag har sett den länge sedan.
Jag gillar hans actionfilmer. De är riktigt nice. Så jag såg att de skulle göra en remake, så jag tänkte men det hade varit intressant att se originalet igen. Äger du några John Woo-filmer? Ja, det ska jag väl ha. Men jag får se mig omkring. Jag tror inte jag har just den, men kan kolla. Jag måste nästan fara till morsan och kolla. Som sagt, vi har ju jättemycket DVDs. Som bara ligger där. Så länge det är DVD-filmer så är det lugnt och inte VS, för att någon VS-spelare har vi inte på det här stället. Ja, det har vi nog inte nu. Inte vad jag vet i alla fall. Sen så blir det liksom lite krångligt att få ihop det med maskinen kanske. Ja, möjligheten finns ju faktiskt. Men det kräver lite jobb som vi kanske inte har möjlighet till just nu. Men kanske till hösten. Nej, men absolut. Men jag tänkte, om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tackar för mig.